Att vi vill begränsa asyl- och anhöriginvandringen eftersom vi anser att det har blivit så mycket de senaste åren. Att vi måste kunna hantera det och få, de människorna måste få tid att komma in i samhället. Kan du utveckla det? Ja, det. Vad tycker ni om tiggare? Tiggare, det är ju mest är det ju då människor som kommer från andra EU-länder, och vi har ju fria rörligheten i EU, och det är ju därför som det är så mycket. Men det finns ju massa etniska svenska tiggare också. Det finns också etniska svenska tiggare, absolut. Det gör det. Men det som har varit den stora tillströmningen är ju människor som har från typ fast Rumänien, det är ju bara, ja, men det är ju bara nu typ det senaste året. Det är ju bara nu det senaste året. Så att, men tidigare så har ja, men innan så har det ju varit alltså massa etniska svenskar, och då har det inte uppmärksammats alls. Jo, men naturligtvis har det funnits tiggare i alla tider. Det är absolut att det har gjort. Jag är halvt från ett annat nordiskt land. Min mamma är från ett annat nordiskt land. Anser ni att invandrare förstör mer än svenskar? Vad sa du för någonting? Anser ni att invandrare förstör mer än svenskar? Förstör? Hur menar du förstör? Har du... Liksom, ni tycker, eller alltså, ni har ju vill ju förminska invandringen. Ja, asyl och anhörig invandringen. Ja, så jag menar liksom, vad är skillnaden? Alltså, vad tycker du? Alltså, vad tycker du? Nej, men det här handlar inte om förstörelse, utan det handlar om att det har kommit väldigt många människor från kulturellt långt bort liggande områden som inte har kommit in i det svenska samhället. Och för att de här människorna ska kunna göra det och få tid att göra det, så måste vi stoppa tillströmning. Får jag bara fråga en sak innan du fortsätter? I era nya reklam som går på TV så säger ni typ stå upp mot rasism. Ja, är den här senaste, ja, jag har sett den. Kan du förklara hur ni står upp mot rasism? Men vi står upp mot rasism på det viset att vi anser att människors etnicitet har inte med saken att göra överhuvudtaget. Ja, men i er politik, alltså kan du förklara mer konkret vår, hur... Vår politik går ut på, vad gäller den saken, går ut på att det spelar ingen roll vilken etnisk bakgrund du har. Du kan bli medlem av ett samhälle ändå om du vill det. Ja, just det, men vi pratar, jo, men hon frågade på vilket sätt. Och jag, men alltså hur, alltså okej, jag förstår det, för det där säger ju alla partier, så, men alltså hur konkret arbetar ni med det i er politik, att typ alla ska kunna vara en del av samhället, alltså vad gör ni för att... Ja, så vi försöker ju göra det vi kan, men eftersom vi, det är ju inte vi som sitter i beslutande ställning. Nej, men du är ju medlem i ett parti, så det borde ju... Absolut, men rent konkret så har vi ju inte kunnat arbeta med det. Nej. Absolut inte, men en sak är ju till exempel att vi vill ha ordning och reda i skolan. Det har väldigt mycket med det att göra. För i många så kallade utanförskapsområden är det oro i skolorna. Och vad är ett utanförskapsområde? Ja, du vet precis. Nej, vad jag det, är. Inte det. Det är områden där människor, så kallade, som en del andra partier kallar, socioekonomiskt svaga områden. Men varför kallar vi de områdena för utom? Vad sa du? Jag tror det var Fredrik Reinfeldt som hittade på det. Fast när jag växte upp, orduppfinnare, så jag vet inte varför. När jag växte upp, då växte jag också upp i ett sånt, delvis ett sånt område. Och då de som var då invandrargruppen, det var ju finskar, det var ju finländare, det var ju inga andra invandrargrupp som fanns. Och de var ju lika oroliga då, de områdena. Så områdena beror ju inte på att vi har fått en invandring från utomeuropeiska länder.
Utan det handlar ju jättemycket om klasskillnader. Det handlar om att människorna inte har fått komma in, inte har getts tillfälle överhuvudtaget att komma in i det svenska samhället. Och då tycker jag, då handlar det väl om att det är för trånga dörrar då. Alltså att det finns en dörrar till. Ja, till att komma in på arbetsmarknaden. Det är ju väldigt tydligt om man... Alltså man har ju gjort faktiskt försök. Man skickar in sin CV helt anonymt. Då får man ett jobb bara som heter Andersson. Skickar man samma med sitt namn. Det är Andersson och Pettersson som får jobb. Alltså det finns ju en... Där är jag själv ett jättebra exempel som är född Carina Holmström. Och har bytt namn till Fatou Touré. Okay. Det är ju en jättestor skillnad. Jag har ett exempel i min familj. Kille som fick byta sitt efternamn till fruns efternamn för att han skulle få jobb. Och här pratar vi om strukturer i samhället som ni är med och befäster med er politik. Det är bättre att förbättra integration än att minska massorna av Nej, men för det, I och för sig om det jo, men fungerar. Men om man pratar om utanförskapsområden, det är ju andra som sätter epitetet. Och om vi dessutom diskriminerar folk som har andra efternamn, som är lika kvalificerade som en svensk. Då är ni med och skapar den utanförskapet. Absolut. Och det är där problemet. Om ni vill ha en integration, då måste ni ju ha en helt annan politik. Människor som lever och bor i Sverige som kanske inte heter svensk utan heter någonting annat och de ska få plats i det här samhället, då måste vi gemensamt se till att jobba för det. Inte som den här mannen stå och prata om muslimer som bor i en och annan. Så ni är ju bara med och skapa de här motsättningarna som ni sen talar om att de här människorna kan inte vara här för att de är si och såna. Alltså det är ju såna som ni som skapar de här motsättningarna. Och ni börjar bli en alldeles för stor kraft i det här samhället. Ja, och det är min demokratiska rättighet. Absolut. Och jag hoppas att ni aldrig kommer till makten, för ni är inte demokrater. Så jag hoppas alla här att ni röstar vad som helst, men på ett parti som står för demokrati, alla människors lika värde. De två sakerna. Och det anser du att vi inte gör? Ja, det är helt säkert att vi gör. Nu ska jag gå och lyssna på Beethoven. Han var ju tysk. Det tycker jag att du ska göra. Och då får jag tacka för ert intresse och ha det så bra. Ursäkta. Nej, tyvärr. Ja, det kan inte jag svara på. Det var du frågade om andra partierna. Vad sa du, Mabo? De står här allihop. Det är bara en fråga. Okej, men jag menar, varför tycker ni liksom bara... Varför tycker ni så? Ja, men det har jag redan förklarat. Att vi tycker att vi är inte emot... Alltså, vi är emot att man ska ha en politik som egentligen heter integration. Utan vi vill ha en assimilationspolitik mera. När är man assimilerad? Där människor som kommer till landet tar till sig landets seder och bruk. Och, ja, privat kan man ju göra sen, ha sina egna seder och så. Men det måste ju vara enligt landets lagar och allt sånt. Och vi vill ju alltså att de människor som har kommit hit ska komma in i samhället. Och hur har ni tänkt hjälpa dem att göra det? Till exempel genom... Undervisning framförallt i språket. Som typ SFI som redan finns och allt jag Ja, alltså SFI kan ju reformeras och säkert bli jättemycket bättre. Jag är inte helt insatt i hur SFI fungerar. Skolfrågor är inte min bästa grej. Men SFI är väl en sak. Och sen finns det ju, man kan ha det på komvux, man kan ha det på... Det finns redan. Jo, visst. Men man kan ha det på olika utförare. Absolut. Men alltså det här måste man ju utarbeta. Det är ingenting som jag kan stå här och tala om för er hur vi ska göra de här grejerna. Hej, hej. Och i skolan? Ja. Jag är lite nyfiken. Du sa att ni vill ha en assimilationspolitik. Står det skrivet någonstans? För det har jag aldrig hört förut. Det står i vårt principprogram. Det kan du gå in på nätet och läsa. Okej. Okay.
Men... Nej, jag är lite nyfiken därför jag jobbar som lärare. Ja. Och jag är lite försiktig vad jag säger nu. Det är många kameror här. Det ska man vara, det är kameror hela tiden. Ja, just det. Och jag har bott här sedan 77. Mm. Och en grej som stör mig, det är just det där. Jag tycker det är bra att ni står här och ställer frågor. Det är, för det är många som orkar inte stå och ställa frågor. De tror att de har alla svar och svar som är kopplat till det här. Va? Ja. Och jag tror att om man stannar upp och verkligen lyssnar på vad hon säger och läser genom saker och ting, kanske man vill sin egen uppfattning. Men jag tror att problemet är i Sverige att många tror att de vet precis vad Sverigedemokraterna står för. Nu är det så att jag har bott i Sverige i över 35 år. Och jag är inte svensk medborgare, va? Nej. Och jag känner att det finns inga svarta svenskar, det är min inställning. Va? Men jag har lyssnat på Sverigedemokraterna, jag har följt en del saker. Och det finns några saker som man kanske ska lyssna på lite mer noga än andra saker. För det finns några saker som man kan grunda på. Men just det där assimilation och invandring, jag tycker folk vet skillnaden. För jag hörde många som frågade vad det var för något. Och många fattar inte vad det är för något. Minns du vad hon sa om det där? Assimilation. Politik. Nej. Just det. Många vet inte vad det är för något. Och jag anser att jag har assimilerat mig i Sverige. Och det betyder att jag försöker ta seden dit man kommer. Förstår du? Och det är många som inte gör det. Alltså, jag skulle vilja veta vad SD genom partiprogram, var man tycker att den gränsen går. Vad krävs för att man ska anses vara assimilerad i Sverige? Den gränsen är naturligtvis flytande som alla sådana gränser. Det går inte att säga att du är assimilerad, du är icke. Det är klart att man kan sätta upp någon slags gränser om man vill det, men det blir ju bara tungrott och tokigt och dåligt eftersom människor är individer. Men jag tror att, nu står inte jag och försvarar dem, men eftersom jag har bott här så länge och jag är gymnasielärare och jag hör massa snack och diskussioner. Jag tror att det bottnar i att de vill att man ska fortfarande kunna vifta med den svenska flaggan. Många vågar inte göra det nu. Fast det undrar jag också, vilka är det som inte vågar göra det? Jag har inte nämnt det ordet. Varför skulle man annars inte våga? Men det är många som inte vågar göra det. Jag vet det, till exempel. Det är för de vill inte bli att man är nationalist. Man kan inte skilja, vissa kan inte skilja mellan rasister och nationalister, va? Det kan de inte göra. Fast det är det som det är så märkligt för mig. För jag är svensk, jag kommer från en helt svensk familj. Mm-hmm. Och ingen i familjen har haft någonsin problem eller känt rädsla för att vifta med svenska flaggan. Ja. Min son har precis varit och köpt en tröja med svenska flaggan. Ja, ja. Men förstår du, nu är det så att jag har, varje år har jag 180 elever. Förstår du? Jag har varit lärare i 20 år på gymnasiet och har legitimation. Alltså, jag lärare i engelska och tyska. Mm. Och just det här, väldigt ofta åker jag ut till Hässelby slott. Och jag tror den ägs av Thomas Ledin eller något sånt. Ja, det stämmer. Ja. Och jag var där här i somras då och viftade den svenska flaggan. Och det var någon som sa, oj du har den svenska flaggan. Det var länge sedan jag såg någon som vågade gå med svenska flaggan. Det där har jag också hela tiden, men jag tycker inte att det är sant. För att de som jag har sett men, som men, verkligen hade vad visste du på stan? Vad visste du på stan? Var på stan visste du? På stan? Ja, var på stan? Alltså, just nu är jag här. Men du förstår vad jag menar. Var på stan vistas du normalt? I en förort. Ja, okej. Okay. Ja, men sådana grejer kan bero på var på stan du befinner dig, eller hur? Ja. Alltså, jag har varit på massor av olika midsommarfiranden, svenska flaggans dag. Vad var det? Vad heter det här? Men nu ska vi inte fastna på flaggan, för jag är inte här för att försvara dem, va? Men jag bara nyfiken personer, för jag vet att mina elever vill inte diskutera det här, förstår du? Och om man inte vill diskutera det här, då kommer man ha massa problem. Om man inte tar upp det här till ytan och låter att vi ska inte prata med dem. Jag vill se, så man får lyssna lite och svenska flaggan är... Ja, svenska flaggan är en sak. Och just det är att många säger, ja vi kan inte ha avslutning i kyrkan och mer och allt det där. Hallå där!
vi har kommit hit och jag känner att om det inte passar då får man faktiskt åka hem. Fast jag som svensk vill inte fira ja, så kan du inte säga. Ja, men du, vi har demokrati i Sverige. Jag får säga så. Du säger att du assimilerar det vad du säger. Du har bott här i Sverige. Jag har bott i Sverige 26 år. Ja, man får säga så. Du kan inte säga att du inte får säga så. Ja, men du får säga så. Men du kan inte säga att man ska dra hem. För vi följer, jag går i kyrkan, jag följer påsk, jag följer alla de här grejerna som svenskarna men gör. Men du har inte lyssnat på vad jag har sagt. Jag störs när folk säger att nu kan inte vi ha avslutning i kyrkan och mer. Vem har sagt så? Men det är många som säger så. Men vem har sagt ja, så? Ja, det är ganska vanligt. Och varför säger de det? Det är för det är många som säger att... Förstår du? Jag läser 5 tidningar om dagen och följer... Ja, men kan du förklara? Vilka det är som säger det? Det är många som säger att... Men varför säger de så? Det är många som vill att Jan Björklund ska göra något åt det där. Så att man inte har avslutningen i kyrkan eftersom det, man drar in religion och sånt. Och det är många som inte är troende. Förstår du? Men hur vad har det med invandring att göra? Men det är väl många etniska svenskar som inte är troende? Det är jättemånga svenskar som har krävt att inte ha skolavslutningen i kyrkan. Ja, men det har varit uppe på debatt. Det har varit uppe på debatt och sånt. Ja. Ja, det har ju ingenting med våra frågor varför vi står här. Ja, men det har någonting med just om det finns svenskar som kräver att man ska bli assimilerad i samhället. Det är sådana grejer de tar. Jag säger inte det är bra eller dåligt. Jag ger dig exempel på de här det grejerna. Det är löjligt för jag menar, jag är assimilerad. Jag har bott i Sverige 26 år. Vad betyder assimilation för dig? För mig? Jag pratar flytande, jag sköter mig. Nej, men du sköter dig och pratar flytande. Men du sa ju nyss att du pratar flytande. Jag har aldrig sagt att jag pratar flytande. Nej, det har jag aldrig sagt. Nej, ja, men vi är assimilerat för dig. Stopp. Men vi pratar ju. Nej, jag har aldrig sagt att jag pratar svenska flytande. Okej, men vi är assimilation för dig. Det är precis en del saker som... Får jag bara fråga en sak? Alltså, vänta. Får jag bara säga en sak? Vi kan låta den här. För, alltså, frågorna var från oss till Sverigedemokraterna. Och du är alltså, obviously inte Sverigedemokrat. Nej, jag röstar inte. Jag... Trots att jag har bott här i 35 år är jag amerikansk medborgare. Okej, okay, jag är inte svensk medborgare. Jag är inte svensk medborgare. Vi kan fortsätta med sådana frågor. Det har varit jätteroligt. Ja, men han förstod inte skillnaden mellan assimilation och invandring. Nej, men Mabbo, förstår du det nu? Har du bra, då fortsätter han. Och eftersom du är lärare så har du en pedagogisk... Nej, de tror att jag står på din sida. Nej, tror inte det. Jag frågar dig. Tänk på att stanna, vi har kommit hit för att fråga SD om frågor. Sen går du typ skyddar, eller du försöker ju... Så är inte vi så intresserade av att fråga dig just nu om de andra. Alltså, du försöker svara hennes frågor. Nej, men det var inte det hon gjorde. Hon försökte förklara. Nu hackar de på mig, för de vågar inte hacka på dig. Nej. Varför skulle vi hacka på dig? Vi hackar inte på dig. Vi försöker... Du hackar inte på mig, men han hackar på mig. Nej, men han är 12 år. Okay. Men det vi försöker komma fram till är att han har skrivit ner sina frågor. Han vill ställa sina frågor.